Det ska bli en dag i Robert Gustafssons liv hemma hos mig i mitt hem. Så vi bygger upp mitt hem här på scenen på Rondo. Och sen blir det besök av kända och okända figurer. Ja! God morgon, god morgon, god morgon! Vejron i otan, 105,6. Nu blir det överstyrt, tror jag. Det distar rätt mycket. Mm. Men det gör det när han drar igång. Det är då när vi ska skratta sen. Ja, ja. Ska sitta. Roberts syn på vad som är roligt har inte förändrats under åren, säger han. Däremot kan han jobba lite mindre flåsigt och ta det lite lugnare nu för tiden. Han är känd som arbetsnarkoman och har hunnit med ofantligt mycket under 25 år i nöjesbranschen. Det gör det svårt att välja en favoritkaraktär. Det känns lite grann så att om jag väljer ut en så blir de andra svartsjuka eller sådär, lite så. Eller, sen finns det ju folk som är trevligare att vara i. Hur menar jag nu? Jag menar alltså att gå in i då, att vara. Karaktärer som är obota positiva. Greger är en väldigt positiv människa. Sexuellt frigjord och fryntlig och glad. Och ja, för fan, så är det. Det går fint, så är det. Det här ska bli trevligt, så är det. Ja, för fan. Åh, fyttekatta. Allt är glatt och allt är möjligt och allt är sådär. Jubileumsshowen kommer att ha premiär i september 2010. På scen står också Sharon Dyall, Åsa Fong och Per Svensson som kommer stå för sång, dans och skådespelarinsatser. Och Robert föreslår att vi ska fråga ut hans kollegor i showen om hans dåliga sidor. Va? Sämsta sidor? Får vi avslöja sånt? Ja, jag vill inte bli stämd. Ja, jag är livrädd. Jag har bara haft roligt när jag har jobbat med honom. Det är väldigt seriöst hela tiden. Väldigt bestämd. Nu har jobbet börjat med att försöka utforma showen. Några nya personligheter kommer att dyka upp. Robert kan på fritiden betrakta intressanta karaktärer för att använda sig av dem. Men han ställer sig ogärna upp på krogen och kör ett nummer när han är ledig. Då ska man ha kostymen med sig och lägga masken och göra det på riktigt liksom. Man kan inte liksom, man kan inte ha samlag med kläderna på liksom. Man kan inte äta med förtejpad mun. Man, alltså, det ska vara hela vägen, annars så får det vara.